Shit, alltså, nu kör vi. Ska man nacka, det är Dust 2. Det kan vara ryssar, det kan vara jobbiga personer. Det här är läskigt. No. Jag sa precis, man kan komma med ryssar och det kan hända vad som helst. Första jag hör är Sampe, are you Russian? Men hur läggs vad som är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Culture Global Offensive vidare idag. Idag kör vi en till komp och ja, vi ska råda till Global idag igen helt enkelt. Och ja, ni hör på min röst, jag är fortfarande dålig. Jag har inte blivit helt frisk än. Min hals kanske låter sämre till och med. Men det hinner vi inte från att spela CS i alla fall. Och ja, sunt samma. Så nu ska vi lira och ni vet vad som gäller. Vi ska dra fram skärmen för nu är det play mode. Nu ska vi lira på riktigt. Jag kör inte på Mirage idag. Som jag brukar göra hela tiden. Jag kör på Dust 2. Jag känner att det är dags att variera lite helt enkelt. Men skitsamma. Tack så fan för credden på videon upp igår. Eller föregår blir det då. Min första Road to Global video. Det var insane. Tack så fan alltså. Skulle du kunna nå 200 likes på den här videon igen. Så skulle det vara sjukt jävla awesome. Annars tack så fan alltså. Men skitsamma. Nu ska jag bara hoppa in i videon. Jag kanske borde unmute mer. I love you. Thank you. En grabb i vårt lag gillar mig i alla fall, så det är ju skitbra. Okej, så jag voice crackar jättelätt nu eftersom min hals är så fucked up alltså. Så det är därför jag voice crackar mycket i den här videon, ifall du undrar. Men, yes, kom igen. No, nice try, dude. Why? That's one right side. Sorry. I killed one B. Whatever. Yeah, B is fucking clear. Clear? Go the. Whoa, my god. Holy shit. This is. Doors. We need plant. Come on. Come on. Alltså, jag vet inte riktigt vad som har hänt med min röst, men jag har varit sjuk nu en vecka och. Jag vet fan alltså. Oh, alla ska. Varför just mig av alla andra? Jag har faktiskt märkt att jag börjar lagga fett mycket nu på senaste när jag spelar in med OBS. Och OBS är inte bästa inspelningsprogrammet. Därför inte kvaliteten blir det bästa. Alltså grafiken och allting. Jag vet inte riktigt. Många säger att jag ska använda Shadowplay. Men jag vet inte riktigt hur man använder det. Alltså det är typ Nvidia skit. Jag funderar på att köpa nytt grafikkort. Om det är det. För jag har ju RAM inne. Jag har helt enkelt processor. Ja, man kan röra sig mycket bättre. Jag träffade han. Läs mig vinkan. Ja, jag gjorde det. Jag fucking gjorde det! Kolla! Jag träffan! No. Hey, clear. Kom in! Go short! Yeah, but one was holding us. Two guys were holding us. That's how you lose round. Va? En hög, eller? Nej, hjälp! I got one HP guys. Ett jävla HP, ett svenskt HP som jag brukar säga. Jag kommer ju dö ifall jag skår här, så nice guys. Man ser inte mig så bra för skärmen tar upp typ så här fett mycket. Jag sitter lite för nära. Annars idag så ska jag faktiskt övernatta i skolan idag. Med årskurs 9 liksom. Bara niorna ska ha övernatt i skolan. Fett jävla random, men det är tydligen vår klassresa. Jag vet inte fan vad som. Det är jätterandom, men vi ska i alla fall övernatta i skolan. Så det ska jag göra idag. Måste vara där klockan 6. Så jag måste hem och spela en video. För jag sa i min förra video att jag vill helst just nu så vill jag faktiskt helst lägga upp videos varje dag. Daily videos. Men det kommer inte riktigt gå. Jag kommer försöka med varannan dag. Så ja, vi ska försöka hålla det väldigt bra nu. Så yes. Okej, så vi har tre lika, det är bra. Och jag har inte allt för dåliga stats som jag hade förra gamet. Ja, nu blir timeout. Och så länge kan jag faktiskt snacka om en grej. DreamHack Summer 2016 blir det, inte 15. Alltså folk frågar mig typ varje dag om jag ska dit eller inte. Och jag ska dit, svaret är ja. Jag kommer till DreamHack Summer 2016. Jag var inte där i vintras nu, men jag var där förra sommaren. Och innan det har jag varit typ 4 gånger innan. Jag ska dit nu i sommar. Och jag kommer förmodligen stå i fanzone med Splay Gaming. Så ni kommer kunna gå och träffa mig där. Jag kommer inte ha sittplats. Men jag kommer bo på hotell i typ 2-3 dagar med min brorsa och min brorsa och min kompis Sat. Så vi kommer vara på DreamHack alla 3 dagar. Och jag kommer gå runt på DreamHack alla 3 dagar. Alltså om ni ser mig på DreamHack, gå fram till mig. Tveka verkligen inte. För alltså jag kommer aldrig i hela mitt liv säga nej till att liksom ta en bild eller bara snacka med mig. Så vill ni bara snacka med mig eller vill ni ta en bild med mig, gå fram till mig. Alltså vad jag än gör, ni kan gå fram till mig alltså. Även om det är på tån eller vad som helst liksom. Jag tycker verkligen det är bara kul. Alltså det är hur roligt som helst. Att träffa liksom sub-CRL. Det som har träffat mig liksom på stan och sådär. Och inte på DreamHack och sådana grejer. Ni vet ju att jag har aldrig sagt nej någon gång. Och jag kommer aldrig göra det. Även om ni ser mig på stan liksom. Om det inte är på DreamHack. Och ni vill
snacka med mig, eller liksom gå fram och snacka med mig, ta en bild med mig. Alltså gör det, jag kommer aldrig säga nej. Ni kan gå fram till mig när som helst. Så det är bara att göra det ifall ni vill liksom. Och speciellt på DreamHack, alltså det stör mig liksom. Gå och stör mig. Jag är där för att träffa er liksom. Men fuck, jag visste att det skulle hända! Det händer hela tiden! Yeah, someone blocked me! Fuck! Allt bara är dåligt nu. Nej, men jag tänkte säga att jag åker till DreamHack för att träffa er subs. Jag kommer inte gamea där. Så det jag kommer göra, jag kommer filma liksom och träffa er permanent. Jag åker till Jönköping för att göra det liksom. Oh, do you want it? Var verkligen inte rädda för att gå fram till mig. Det kan ni göra utan problem. Och det är väldigt bra ifall ni följer mig på Instagram och Snapchat och Twitter. Och där kommer jag skriva och lägga upp massa bilder när jag är på DreamHack och innan och sånt där. När fansen är och vart, när ni kan träffa mig och vart ni kan träffa mig. Så det är skitbra att följa mig där ifall ni vill ha liksom snabb update liksom. Vart jag är och hur man träffar mig och så vidare. Smoky City. Tubi. Ja. Fuck me dude. Hold up, take nice. Just rush. Yeah, I'll flash. Men vad gör de? Alltså det där är tråkigt när två går in och de bara står och gömmer sig. Okej, visst, jag har gjort det förut, jag vet. Vi borde få lite fler runder nu, för det här, det kan gå riktigt dåligt på CT-sidan ibland alltså. Purple, try to get entry along. Allt i orange går helt annat. Flashing sight. Flashback. Oh. Yes! 4K! Go away, go away. Oh, what the fuck? Snälla. One short, help me. No. Well played, guys. No, fucking, yeah, there's two long. One pit and one long. Oh my god, blå är så jävla. Han bara kollar ner i marken typ. Nice dude. Yeah, there. Well played, dude. Sorry. Jag tyckte jag hörde en lång hus och så. To be. Åh, jag har så tur. Oh. Oh, nice shot. There's also one low on Goose. Hey, clear. Flashback. Yeah. Oh, Scott. Nej. Vad gör jag? Last hit. Take my AK. Snälla, nej. Jag hatar det här. Varför tog han inte på min AK? Måste hålla på sig, jag blir ju rädd. Good job, guys. Ja, jag köper Deagle. Det känns lite respektlöst att göra det, men jag gör faktiskt det. At least four. Jag fick bort i alla fall, jag är jättenöjd. Tyvärr nu är jag tillbaka åt folk. Min brorsa ringde och yes, det är nämligen så att min moppe har typ pajat lite. Om ni följer mig på Snapchat så såg ni på min story. Lite roligt hur min polare fick skjutsa mig. Han fick bärga mig. Men nu är jag inne i gamet igen och nu kör vi. Window and door. Jag var helt hundra på att han skulle fake plant och han var rädd för mig i mina skott. Det skulle jag ha blivit liksom, men han bara körde på alltså, han var YOLO. Short is clear. One mid, nej, two mid. It's free mid. Men nej, flash inte. Nu vet de att de kommer att korta. Det där var mindre bra. It's gonna be for sure. Oh, yes! Bomb tunnel, kom guys.
to shut. Fan, var försvann han? Såg någon det? Någon av er som kollade på videon, såg ni vart han försvann? If he shot. Fuck, sorry. He's pushing. Sorry. He's holding. Nice, dude. Take off. Just please shut up when I'm playing, okay? Yeah. Vilken jävla grabb, alltså. One guy going A, it's A, I think. Okay. Short. Nej, han fick honom. Åh, nej. Ramp. Ramp coming. He's managed 50. Du visste han det där? I'll be short. Someone holding short? Nej. He's literally holding T-spawn. Det här är så tråkigt. Vem går mitt i ett game? Vem startar ett game och bara... Jag lämnar. Nice. Short. I hit him. He's low. We just need Orange back to play. Yeah. Nice, there's no time. No play, guys. Well fucking played. Ja, det här gamet, det är tight. Alltså, det är som ni ser på tavlan. Alltså, det är varannan här, ungefär. Can someone boost me? Short, very fast. I can. Thank you. Oh no, short. One more tunnel. Come be. Åh, vilken legend! Come be, for fuck's sake. Play pistol, dude. Nice. Last lower. Nice, guys! What a fucking round. Alltså, jag kan faktiskt ranka Allen på det här gamet. Vill jag bara säga. Så håll i er, alltså. Så ni inte faller av stolen, alltså. Snälla, yes! Och en assist på det, alltså, yes. Fitt. Nice, guys! Just text you. Oh, thank you. Vilken jävla broder. Kolla på videon så är det en bror. Bara så vet. RZA. You have a YouTube channel? Yeah. You have many followers? I mean, subscribers? 14k. Nice. Thank you. I will go subscribe. Thank you. Seems like they're going to be. Loud them to me. Yeah, wonder. 25-7-18. 25-7-18, det är bättre stats än förra gamet. Boost me short, guys. One, please. Look here. I'll get ace. Så där, ja, nu snackar vi. No, he's kidding. You can take him. Jag vill inte få med 16 jordarna, så jag gör inte det. Tight. Watch out mid. Russa. Shit, he's gone. Jag sa ju watch out mid. Last spawn. Just go away. Det är långa min. It's so fucking free win. Han listar på mig, han är grabb. Alltså lång, när det är 1v1 gått folk, gå långa. Att gå långa och retakea, det är så underskattat. Och det är så jävla bra. Ja, nu han vinner. Ja, han hade haft mer HP och träffat. Alltså, ni såg. Det där var ju mycket enklare än att gå korta, till exempel. You try to kill the bot. He's dinked. 13 HP, nice. Shop. One B. Alltså, blir det 16-14? Alltså, jag vet inte vad jag säger. Shit, vet du vad? Det här vapnet. Ja, alltså, jag kan skina. Boost me short again. I'll do the magic thing again. You're dead. He's going mid. Top mid. Nice. Vi har i alla fall en tie. Shit, alltså. Nice. Be clear. Just kidding. Fan, aimet börjar falla på plats, alltså. Vi spelat in i 56 minuter. Wow. GG. GG, guys. Fuck, jag rankar inte. Skitsamma. Jag har bra jävla streak. Jag fick 30 frallor. 30 bobben. Nej, men skitsamma, gott folk. Tack så fan för att kolla på videon. Om du tyckte det var bra, glöm inte att tumma videon, gina videon. Hör med, jättegärna på kanalen nya om det blir mer CSGO. Det kommer komma fram till den. Jag var gott folk. Vi ses i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.